Svenska fotbollsförbundet krävde år 2008 att innan 2014 skulle alla arenor uppfylla ett antal krav för att elitfotboll skulle få spelas på dem. Kraven skulle visa sig bli en stor påfrestning för Sveriges mindre klubbar. I valet 2010 var ett av Vänsterpartiets löften till Degerforsborna att de skulle ta hela kostnaden för att rusta fotbollsarenan Stora Valla. De fick egen majoritet. Nu är det 2014 och valår återigen. Vi reser till kommunen där fotboll och politik vävts samman för att försöka förstå hur det gick till. Eller, frågan är om jag inte var lite tre, fyra kanske. För jag vet att jag har fått berättat att det var ett träningsläger med Degerfors i Torsby. Och det var, då fick jag mina första fotbollsskor. Och då var det en grusgång över till planen där de tränade på. Och då blev jag, Ola Svensson bar mig över gruset så jag inte skulle skada mina nya fotbollsskor. När det var allsvensk fotboll så hade vi säsongsbiljett då. Så jag och farsan var på varje match. Ja, nej, det var ju mycket glädje man fick då på, när man var och kollade på dem. Det var ju fantastiska spelare. När Otto bröt benet kommer jag fortfarande ihåg liksom. Och vi satt liksom spelargången upp till vänster. Och sen när han blev utburen på bår och spiken säger att Otto har brutit benet, så var det ju, man var ju inte jättegammal då, så det var ganska svårt att hålla sig för gråt liksom. Jag minns fortfarande när Patrik ringde. Han ringde vid 9-tiden någonting på morgonen och pratade in mobilsvar. Jag hade ju inte hans nummer då, så han pratade in att det var, ja, vem han var och varför han ringde och att jag skulle ringa upp honom. Och ja, det var ju det bästa mobilsvaret jag fått hittills i alla fall. Alla som värvades fick ju jobb på järnväg, så det var ett samarbete mellan klubben och järnverket. Kunde man bara spela fotboll så gick det att få ett jobb. Man utnyttjade fotbollen som inte ett opium för folket, men lite grann åt det hållet. De kraven som ställs på en superettaklubb tycker jag är alldeles för höga, måste jag säga. För att Ängelholm här som måste spela i Helsingborg därför att de inte har tillräckligt många platser på pressläktaren. När det kommer 2-3 journalister och de ska ha plats för 25-30 eller vad det nu är. Det är alltså helt absurt. Jag vet inte om de tror att varenda klubb ska hamna i Champions League eller vad det är. Far på att ta mig till jobben. Är det din hoj? Ja. Det är moppe. Och det blir cykel nu när det blir sommar. Det var bara för vintern. Det är så besvärligt på vintern när det inte är plogat. Man ska hem från nattskiften och sånt där. Och det är uppfyllt för mig hela vägen hem. Och jag får gå mer med cykeln än och trampa med. Ja, tja, Kari. Nej, vi knallar på vakten nu.
Ja, vi går ner, ja. Ja, ja. Ja visst, det blir bra där. Jep, hej. Men det här är ju inte bara... När jag började här 1980, då... Ja, det var en bra bit över 2000 pers som jobbade här nere. Och idag är det kanske... Vad är vi? 500-600. Så det är en otrolig skillnad. Vad ska man säga? Det är inte samma myller som det var en gång i tiden här nere. Den här tiden... På en fredag, 20-25 år sedan tillbaka, så var det en ström av cyklar som kom och slog dem hem. För många slutade tidigare på fredag istället för att sluta fyra, då slutade någon gång bli 2-3. Det var mycket sånt där. Man jobbar 6 dagar och ledig 4. Det går och rullar så hela tiden. Sen att det blir att man får jobba vissa stora helger och sånt, det får man ta. Nu är det ingen fara. Det var värre då när barnen var små. Man skulle göra någonting med familjen när man gick 5-skift. Det var nog evenemang på en helg. Då var det mycket pusslande med att byta skift med någon. Och han kunde ta mitt skift och den kunde då... Det så funkar det idag, fast då är det inte... Sånt, utan det är fotboll för min del. Det är inte så att alla älskar fotboll i Degerfors, men det är extremt många. Svenska fotbollsförbundets krav för att man ska kunna spela elitfotboll är ju rätt extrema, inte minst då för små orter som Degerfors. Vi har ju fått lägga ner nu här med kommunala skattepengar 25 miljoner i ordningsställa arenan. Och då kommer vi lindrigt undan jämfört med många andra som ska satsa och bygga om. Och jag förstår att man vill ha attraktiva arenor, men det är lite för mycket detaljstyrning och lite för mycket storstadsperspektiv. Och jag kan konstatera liksom att i värsta fall så slår man ut en massa mindre, alltså möjligheten att bedriva elitidrott på mindre orter. Och jag konstaterar att det är väldigt få med Stockholm och Göteborgs bakgrund som spelar i landslaget. Och jag brukar dra exemplet, 25 miljoner för Degerfors låter ju inte så mycket om man bor i Stockholm, men det motsvarar ju då 250 miljoner om man bor i Örebro och 2,5 miljard om man bor i Stockholm. Så det är ganska tuffa krav. Det är så tyst här nu. Stålverket fanns, det dundrade. Det är väldigt skillnad. Förra året var det också en ny ordförande och det var ju mycket media då också. Det som väl har kommit till den här gången, det är väl att jag inte är man. Tror jag. Det var någon rubrik, kvinna kan bli ny ordförande i Degerfors IF. Det är en lite rolig rubrik på något sätt. Det kunde ju ha stått Susanne. Ja. Många gånger så tror jag ju det är så att man kanske kommer in i en förening på grund av att man har ett brinnande intresse för just den aktivitet som föreningen håller på med. Törs inte svara på riktigt hur det har blivit med dem tidigare, men jag tror de har varit mycket mer kunniga inom fotbollen än vad jag är. Däremot så tycker jag att jag har en lång erfarenhet av vad som krävs när man jobbar för en förening. Jag har ju varit aktiv i en kulturförening i Karlskoga, Öjebokören, i 30 år eller någonting sånt och jobbar jättemycket. Så jag vet vad ideellt arbete är och jag vet att har man inte ideella krafter så funkar aldrig en förening, oavsett om du har 50 000 eller 20 miljoner i din budget. Alltså det krävs så enormt mycket
arbete och, tror jag, ett engagemang som man får genom det ideella. Så det pratades väldigt mycket om 2014 års kraven. Och i en ort som Degerfors, där en så stor del av befolkningen liksom har ett engagemang här, så tyckte man ju liksom, men det är väl ingenting att diskutera. Det är klart att kommunen måste göra det här. Om alla förutsättningar skulle se ut som de gör nu, så har vi naturligtvis inte råd att gå upp. Så är det ju. Men förutsättningarna ser ju inte ut så då som de gör nu. Man får ju en lite annan tyngd vad det gäller mot sponsorer och allting sånt. Man får betydligt mer bidrag ifrån svensk elitfotboll och sådär. Men ser man det då, de ökade kraven, så känns ju de väldigt oöverkomliga. Men alltså, det är en sak. Och när vi går ut på plan på Stora Valla eller var vi nu är, då är det enda vi har i sinnet att självklart ska vi kämpa så absolut mycket vi kan för att komma tillbaka till Allsvenskan. Sen de problem som det skulle medföra med ekonomi och organisation och alltihopa det där. Herregud, vi har ju en hel vinter på oss att lösa det. Hallera. Jag har sett också 3. Ja, hoppas det. Vi får inte släppa så många mål. Det räcker för i år. Vi har fått nog. Den klassiska arenan, Stora Valla. Premiär i Superettan mot Varberg. Och Degerfors kommer vinna med 3-1. Tack. Ja. Premiär är premiär. Det är onda aningar, goda vibbar. Det är inte bara liksom det som finns runt omkring. Det är inte bara fotboll, utan det är lite socialt. Ja, fotboll är väl socialt, men nu ska vara tyst minut. Fotboll ska vara glädje, engagemang och passion. Det är med djup sorg som vi tvingas konstatera att våld och hat har smugit sig in bland oss. Jag kommer ljuga för dig. Jag kommer kalla tiden ny. Ja, det där ser väldigt nedlagt ut, tyvärr. Det var vårat guldställe en gång till. Hur känns det? Ja, det känns inte bra. Allt det här tjafset som har varit nu med vulkaner och bubblor. Jag tror aldrig vi kommer tillbaka det där, men som var en gång till, men jag vet inte. Men det där ska ju stå öppet där, så kommer en... Jag har själv stått där ett antal gånger, så kommer en liten kille och köper en liten penna, eller vad fan, som hade en liten stick eller något. Vad kostar den? Pappa, får jag 5 kronor? Ja, bra. Matchtröja? Ja, visst. Oj, var det 300 kronor? Pappa, vi kan inte få köpa den här matchen. Nej, det får vi ta nästa gång. Ja, men du ger parken en matchtröja, det har du råd med. Så bra. Syn. Men nu är det igång.
Nu är premiären igång. Åh, det är så ösigt. Hur fan? Så att det blir inget avslut. Det är inte Barcelona. Det var inget roligt längre. Det var riktigt bra på grejen. Ja, vi spelade handboll en gång, så vår kompis ropade på mig. Jag stod på andra sidan, sprang över och tog grip. Han sparkade den där handbollen. Jag fick en i magen, rakt i solaplex. Jag stöp som på. Fan! Du kan ju tappa luften ja, också. Ja, jag gjorde ju det. Jag tog in han bara ut med i omklädningsrummet. Oh, det är otäckt att tappa luften liksom. Ja, visst. Nej, så visst. Ja, för det var pojk. Äldsta grabben spelade då i P84. Jaha. Ja. Så då var det den föräldraföreningen som var på P84. Vi var några som ställde upp. Ja. Och då skulle man stå så att vi stod med ansiktet vänt mot publiken. Det kunde man ju inte göra, vi ville se matchen. Ja, fan, det var inte någonting med det, nej. Ja, han vi kallar för Svart och Lotta. Han stod en bit ifrån mig. Han skrek helt till turen när du ska tippa publiken och inte på matchen. Jag har så bra folk bakom mig, de kommer aldrig att storma plan. Nej, jag tror man hade en riktigt bra plats där första parketten. Ja. Ja. Det är så otroligt. Vi har en hel plan att värma upp på här innan vi på avsidan där. Jaha. Vadå? Det finns en hall där inne. Ja, inte där. Det är det tränarnas sången som i den dörren är en liten djupa. Nej, jag får inte på vattnet. Det är inte sant här, vet du. Jag hoppas inte vara någonting på det. Vet du hur man gör, eller? Jaha, det var tillräckligt länge. Resa hem med 5 timmar med tåget. Ja. Jo, för att... Ja, du. Sen hade vi bossna, hade ju öppet när vi kom tillbaka. Ja, vi har det. Ja. Kommer ja, ihåg, vet du, det var ju mörkt. Det var ju mörkt när vi gick ut. Körfinalen, då var det mörkt. Då var klockan... Ja, alltså, jag kan ta den inte av det. Ja, det var klockan... Nej, nu hoppar vi till Hässleholmen. Ja. Men körfinalen, då var klockan 1, ja. Ja, klockan 1 på natten, vet du. Vi kom till dig på stationen. Det var inte helt klart. Men det var mycket folk på perrongen. Ja, ja. Vi kramade. Ja, ja, ja. Det var helt otroligt. Ja, ja, det var otroligt. Helt otroligt. Ja, Åsna var uppe så vi var där. Jaha, ja. Så hon, Susie som jag var gitt och som var mina unga med. Och jag kom hem 5 på morgonen. Det var jävla långt. Alltså. Nej, jag blev smist. Patrick Irving, han klättrar upp i lygstolpen utanför basen på Göteserveringen där. Tänk om du ramlade ner, ramlade skrek, var det någon som skrek. Då sa Patrick, han hade ju alltid på fotbollen en hjälm, skyddshjälm från järnverket. Jag har hjälm på huvudet, sa han bara Patrick. Fy fan! Han satt högst upp i lygstolpen och skrek, hej, jag rör mig inte.
Det är sådana här matcher man drömmer om att få spela i synd att man inte får spela själv. Det kanske var för dålig för sig. Men det är sådana här matcher man kommer ihåg. Vi pratar om i bussen, det är ju kanske en match där spelas inför mer folk med Degerfors under alla 105 år eller vad det. Så ta chansen och njut så att vi inte sitter där efter och fan att vi fegar ur. Det är bättre att våga i matchen och förlora i så fall så då. Vi tar 30 sekunder sen rullar vi. Ja, det är dags att jobba. Konstigt när man förlorar med 5-0, men vi hade ändå förhoppningar på att göra match av det och få in ett 2-1 mål. Men... ja, och vi har lägen till det. Det var inte farligt. Nu då? Är det bara att gå igen eller? Ja, nej, fråga inte mig. Jag jobbar inte. Så att det... Va? Det där ska vara er väg, så ja. Det är lite konstigt att man larmar på där. Ska jag vara kvar i Hammarby nu, tror jag? Det vill ni inte ha idag, Herring. Det kan bli bra fest ikväll här nu. Ja, men det borde vara en sån utnyttsknäpp. Men vi kan ju inte bara gå ut och stänga dörren. Men det ska finnas någon typ av kod, måste vi göra. Låt så öppna och sticker, så får ni stå här med. Ja, men gå ut och så stäng dörren och så sluta. Får ni hålla för öronen då? Vi älskar Degerfors. Det finns bara i vårt hjärta, bara Degerfors IF och Degerfors killar. Det är bara att vi skulle ge allt till Degerfors och vi åker på bortamatcherna och hemma och ger dem matlådor och här och där till halva pris. Och det är bara vi står i Degerfors och vi älskar dem.
Det största som vi försöker göra, som vi brukar göra, det är att alla ska känna sig välkomna, de som kommer hit till Degerfors. Det gäller först och främst alla våra provspelare som kommer hit, nya spelare som kommer, alla människor som ska titta och hälsa på fotbollen. Vi försöker, ibland ser de till och med ett litet föräldrar. Roll som vi har, men det försöker vi verkligen göra. Att alla ska känna sig jättevälkomna direkt när de kommer hit. Och det är vår största roll, tror jag. Och det har vi alltid gjort. Ja, eller alla vi som bor i Degerfors, vi vet att det är jätteviktigt för hela samhället. Både våra ungdomar och man tänker på äldre människor och alla andra. Det finns inte så mycket annat att göra. Och så mycket glädje, det får man inte på något annat sätt och vis i Degerfors. Det är bara fotboll. Utan fotboll, det tror jag inte att det funkar något. Det är inte bara Degerfors A-lag. Vi har 500 ungdomar där nere. Vad ska de göra? Vi har inte något bassäng, vi har ingenting. Vi har bara fotboll. Och alla barn är där nere. Och sen de säger att Degerfors kommun satsar mycket på fotboll. Det är inte bara på Degerfors IF, alla. De satsar på 500 ungdomar. Så vad ska de göra? Ska de bara dricka och sopa i Degerfors? Finns ingenting. Finns inte bio. Finns inte. Jag tror inte det skulle funka utan fotboll. Om fotboll är bra, hela samhället är bra, järnverket går bra. Allt det går bra. Tack till fotboll. Folk känner vänner och hans farsa och brorsa och hela familjen. Och det är inte bara Patrik, det är hela familjen värmer ibland till fotboll och Lindskog spelar här några år. Just nu de är stabila, jag tror de känner bra, de känner folk, de vet mentalitet i Degerfors. Och de går runt och svarar på alla folkfrågor och folk stoppar dem och alla. Från socialfall till högbildade, de svarar till alla. Som alla andra tränare som är utifrån, han skulle inte göra. Man får så mycket tillbaka. Ja. Man får otroligt mycket kärlek tillbaka. Det kan man inte tala om i ord. Från Christopher Lallés, vad vi har på oss, från Kalle Norbin, från alla. Andreas Andersson och alla andra som har Ulla kommer aldrig att titta inte in, säga hej, skicka någon tröja. Han har lika många tröjor från Ulla Toivonen som har sina egna privata tröjor. Jag tror inte vi har haft något bråk mellan supporter och här. Det tror jag inte. Jag kom ihåg. Allt. Det blir tvärtom. Ja. Tvärtom. Du har sett Värbergs matcher. Eller kanske vi är Degerfors. Man blir så rörd. Eller kanske vi är inte konkurrenter till stora lag. Det är kanske de tycker om oss. Två och ett halvt år, men det är väl någon option där båda parter kan säga upp det för nästa år. Det är väl troligt att det inte blir så mycket längre då. Vi är bara då i, om vi får vara kvar tiden ute i 7 år, det är inte så vanligt. Sen är det ju någon form av dröm som gör att få vara med och lyfta upp Degerfors, så finns det inte så mycket större här i alla fall, det tror jag inte. Vi var ju med. Fast vi var yngre då när det hände mot Djurgården. Det var ju helt otroligt att man får ha med en sån upplevelse igen. Och jag vet de gångerna vi slog Hammarby borta någon gång på Söderstadion. Alltså så mycket samtal och stolthet man såg i de här gamla som har hållit på Degerfors genom alla år. Att vi kunde åka upp dit och slå Hammarby. Den stoltheten, den tror jag inte de får på så många andra ställen liksom. Ser vi en bra spelare i något av lagen här så vill vi gärna ha den till Degerfors. Det är inte så att vi åker till Stockholm eller Afrika eller något i första hand, utan bedömer vi att det finns någon spelare runt omkring i närområdet som kan göra nytta för Degerfors så vill vi ha den i Degerfors. Så är det ju absolut. Jag vet inte vad det är, föds det 50 pojkar per år eller något i Degerfors kanske på sin höjd. Det var väl betydligt mer i alla fall på 90-talet eller 80-talet, så att det är klart att det blir svårare och svårare och när urvalet blir mindre i orten, så är det ju. Mot Sirius startar vi med 3 åtorpare på start. Jag vet inte vad stort det är i Åtorp. Det är inte stort. Med 1000 invånare eller? Det max, kan det vara det? Max? Alltså det är väl otroligt att de kan ha 3 startspelare i Superettan i en match, känns det som. Men här har vi fått byggt upp
en grund och ett spel som är attraktivt och som har funkat, så är det, då blir det lite mer tålamod också. Sen kan man ju konstatera att jag tror inte att det är så många lag i Sverige som spelar så jättelikt oss. Det kan man ju se på alla som går härifrån. Det är ju inte många som har gjort succé i andra lag. Jag tror vi tränar minst i Superettan. Antal minuter per vecka tror jag vi bland de minsta i alla fall har gjort i alla år. Och då kan man ju fråga sig efter förra året. Är det så att vi kommer fyra tack vare att vi tränar mindre än alla andra? Eller skulle vi kunna bli bättre? Om vi tränar mer. Det är bara att jobba ut de där fördelarna som är. Då kan man jobba ut om man ser att det inte kommer tillbaka, så då är det ju inga problem. Då går det ju att spela, absolut. Ja, men det är ju någon pöl där. Här om man säger ser du ingenting. Nej, det är klart att vill man hitta en pöl så går det att göra det. Så är det ju. Ja, absolut. Den pölen, bara den är ju, gör ju att planen inte är spelbar. För som sagt, den var ju vattenfri för 5 minuter sedan. Ja, det är klassigt här. Jag har aldrig varit med om att man har flyttat på samma dag till en reservarena. Nej. Vi kan spela klockan 2 här imorgon. Det står ju i tävlingsbestämmelserna. Men har man inte 24 tid, det går ju att spela här ute. Vi har spelat på sämre både 3 år i tiden och var det ju, ja. 3 år i rad där det var sämre planer än det här. Men det är självklart att Landskrona vill spela Örebro, det skulle jag med vilja om jag var det. Ja. Det har inte med saker att göra vad de vill och inte vad ni vill heller. Vi har ju gjort bedömningen att planen inte spelar. Då har inte domarna samma bedömning i så fall. Jim Pettersson var det mycket sämre förra året. Nej, men det är ju inte en objektiv bedömning så, genom domarna. Alla är ju olika, eller ja. Alltså du bedömer att det inte går det? Ja. Okay. Och har det varit någon elitmatch förut som har blivit flyttad från 19 samma dag till kvällen på här reservarena? Det kan inte jag svara. Nej. Men om vi spelar här klockan 2 imorgon då? Mm. Då får du ta det med, vad heter det? För då klarar de i 48 timmars regeln till Östersund. Då är matchen slut 5-4. Eller? Hur ska vi komma in till Örebro? När vi börjar matchen där inne? Det tar vi ett beslut om när vi kommer fram till Örebro, beroende på när vi kommer fram. Alltså vi ska bara åka in dit nu och vänta på matchstart. Är det 100 att det är så, eller? Ja. Det är 100 att det är så, det är beslutet är taget, eller? Att vi ska spela Örebro, ja. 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 Stopp här och dig, de har ju... Ja, herregud så här. Vi ska åka in och ombytta så här, eller? Vad, hur? Ja, du får väl byta om det. Vilket skämt. Planen är 100 gånger bättre än 5 matcher förra året. Men det är självklart att Landskrona vill in dit. De har ju gått och sparkat ända sedan de kom hit, för fan. Vi kan väl för helvete inte spela i Örebro? Va? Vad svårt. Vi får gå igenom lite, får vi se. Vi får kolla bussitabellen snabbt då. Se om det är något som passar. Ja. Vadå? De drog direkt. De drog direkt. Det här är ju fan, det kostar ju massor av pengar. Ja, nu skiter vi vad vi vinner. Ja, ja, precis. Trots det som har hänt under kvällen här, jättetack för att ni följde med. Jag finns en match klockan. Du är krångel. Bra om du följer med hit, hallå. Jag tror det ska inte komma någon nu. Nej, jag vill att. Tja, tja, hallå. Kom igen, Rövitt!
Så du, nästa gång slår du igen, då kanske du är först och ser hur du mår. Du kan, du visste ju inte om det. Men du kan inte vänta. Han kippar ju bara på bort det. Men du kan inte vänta dig. Viktigaste är att du agerar lite långt i djupligslut. Men jag springer av svagen istället. Ja. Istället för att vänta när bollen kommer. Nej, går åt helvete för att Örebro skriker ju. Flytta och hämta Örebro, idiot. Så man blir påverkad av när du skriker Örebro i svin. Nej, det är ingen fara. Nu kommer han på. Ja, det är bra. Nej, det är klart att man blir besviken och skriker det, men man kan inte bry sig. Kortfattat, bortaspel är bra, hemmaspel är katastrof. För min egen del tycker jag. Vad det beror på, det vet jag inte. Bortaspel har gjort 5 mål, det är jättebra, och det är väl det man brukar ligga på, 5-6-7 bortamål på en säsong där, och förut och kanske en 10 på hemmabana, så det är ju under all kritik. Så jag vet inte varför, vad det beror på och vad jag ska ändra, men jag försöker kämpa på varje match och göra mål där hemma med, men på något sätt har det låsa. Jag vet inte varför, men jag är inte nöjd alls med vår säsong, det är inte. Alltså vissa supportrar, de gillar ju inte, så är det bara. Men det finns ju en anledning, jag gick till Örebro. Man hör mycket att man ska dra sig tillbaka till Örebro igen. Och mycket skit och sånt från läktaren. Från vissa personer. Nu är det ju väldigt få skara som skriker. Kanske 2-3 personer som skriker. Men oftast de som hörs. Vulkanerna tog emot mig på ett fantastiskt sätt när jag kom hem 2012. Och de har även gjort det i år då. Så det är klart att de har varit riktigt bra. Sen är det några som skriker och sånt, men det är klart att man lyssnar ju, det gör man ju, men det har inte påverkat så mycket, det har det inte. Det är klart att det är jättetråkigt. Jag tog ett beslut att byta jobb, som många gör, uppgradera jobbet och gå till en klubb som var en högre division för att testa på det som i 30 års ålder. Det är klart att de här grabbarna som skriker får de erbjudande på ett jobb, ett vanligt jobb på en högre lön och högre upp, så det är klart att de hade nog inte tackat nej. Men om det beror på det att jag inte gjort målet, det tror jag ju inte, men det finns väl någon procent dit att jag inte har varit fokuserad på det jag kanske ska. Det har det väl kanske, men sen har jag haft läge på hemmaplan medan jag borde ha gjort mål. Jag låser helt enkelt på kroppen och allting, och huvudet har inte riktigt varit. Bortaplan kommer ju och slappnar av på ett annat sätt. Alltså det är ju, dels har väl varit kanske, man vet att det kanske var en del skit på läktaren. Skrekes en del. De få hörs. Så det kanske påverkar mer än vad jag kanske vill erkänna, jag vet inte. Det är svårt att säga. Det är klart det inte är roligt att höra när man kastar sig in i en 50-50-duell och råkar förlora och får höra att man ska dra hem till Örebro. Där man egentligen inte hör hemma, där man egentligen har haft ett jobb bara i 1,5 år. Det är här jag hör hemma, och det vet de med som skriker. Innan det så var man deras gulligris, man kunde gå ner på Bosnien och krama och man var deras hjälte. Det är klart att det sårade dem med, men nu känns det som man ska gå vidare, tycker jag. Alltså, det har gått en tid nu, jag är hemma, jag vill hjälpa föreningen och jag visar varje match hur mycket jag kämpar egentligen för att hjälpa föreningen. När du kom till Degerfors senare år så åkte du dit i första klass, men du gick alltid av på vagnen bakom för att inte folk skulle se dig utan tro att du åkte med andra klass. Stämmer det här? Ja, kanske lite grann att man har den där känslan av att nej, du ska inte visa att du åker första klass. Så det stämmer nog. Vad det gäller vårt spel, eller vårt sätt att agera, och vi pratar mycket under veckan att vi måste ha energi där ute. Vi måste vara positiva till varandra, hjälpa varandra. Vi ska göra det som gör att publiken tycker att det här är jävligt bra och att vi verkligen vill vinna matchen. Så att vi inte gör ett hemjobb som inte finns, eller vi gör ett sidledspass efter minut 3 så att de bryter oss, så att vi får dem mot oss. För det är en kräsig publik här ute, och de ska vi ha som tycker att vi gör ett jävligt jobb och att vi gör allt i 90 minuter för att vinna matchen. Det går inte att blunda för tabellpositionen vi är i just nu, utan vi är sist i superettan med en jävligt viktig match. Thank you.
Fan, de flesta verkar nästan bara lättade. De är knappt glada. Ja, det är vi hela. Både och kan man väl säga. Det har ju varit pressat. Så är det ju. Mm. Men inledningen har inte varit som vi hade önskat. Samtidigt som vi tycker att vi har varit bättre än vad poängutdelningen och placeringen har visat. Men det har varit tufft. Och det är ju så tufft i Degerfors också. Det är ingen storklubb så, men det är ju lite miniatyr av att vara. Det är ett stort intresse som är positivt till det allra mesta, men det är ju inte roligt att höra vad dålig man är flera gånger om dagen för spelare och ledare, så är det ju. Men nu reste vi oss idag och det var skönt. Har det varit mycket sånt innan matchen eller? Nej, men så är det ju Degerfors. Det får man ju räkna med. När vi vinner så ska vi upp i Allsvenskan och vi har hur bra spelare och tränare som helst. Så när vi förlorar så är det ju tvärtom. Det är svårt att hamna någon mitt i Degerfors så, utan det är på gott och ont. Men i de flesta fall så är det positivt att det är ett stort intresse, men det är ju några påverkas ju lite mer av när det blir negativt och det skriks lite på valla och när någon slår bort en boll och lite sådär. Så det, en del hanterar det jättebra, en del blir lite, tycker det är lite jobbigt att spela när det blir sånt tryck på. Så det var bra gjort att vi redde ut det idag. Vi tycker det är en ganska bra match över 90 minuter. Alltså pressen jag känner från supportrar eller förening är ju mindre än vad jag känner mot mig själv. Liksom. Att jag tycker själv att jag ska vara bättre. Och det känns ju som att jag nu för varje match jag spelar att det går bättre också. Och att känna press från andra och att det är tyngre än det, då får man väl, alltså press utifrån kommer alltid att finnas. Och är det så att man inte presterar som man kan eller som man borde, så är det inte konstigt att supportrar eller föreningen då visar kritik och sätter press på spelaren liksom. Och att supportrar sätter press på vissa spelare extra mycket, det tycker inte jag är konstigt, för det kommer alltid vara så i lag att vissa spelare ska vara mer bärande än andra. Och är inte de spelarna så pass bärande som de ska vara, då tycker inte jag det är konstigt att supportrarna reagerar som de gör. Sen är det klart att upplevs den pressen för negativ för spelaren och att det blir en liksom så nästan som en block och att man låser sig, då är ju det negativt såklart. Men återigen så man har ändå ett visst ansvar att prestera. Ljungkile, de tittar sig visset omkring. Ja, då är himlen rödvitt. Oj, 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 oj. Himlen är rödvitt. Ljungkile, de tittar sig visset omkring. Ja, då är himlen rödvitt. Oj, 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 oj. Himlen är rödvitt. Ja, Ljungskile, det är våra favoritställer i plan. Det är roligt att komma hit, eller? Ja. Det tycker alla vulkaner, det är skitroligt att komma hit. Vi har aldrig vunnit här. Senare än vanligt, allt som händer känns igen.
Allt jag borde gjort från början. Och tåg som gick för länge sen. Jag vet att du har känt dig vilsen. Och jag vet nog hur man mår när regnet hänger över axeln och alla planer går i stå. Står en galen man på torget och jag skrattar inom mig. Fast jag vet att andra ser det där jag ser hos han i mig. En gammal drömmare på dekis, lite vilsen, lite trött. Han slår ett slag för alla viljorna och känslorna som dött. Men slå ett slag för mig med. Slå ett slag för mig med. För alla tysta tårar och våran typ av tårar. Du har ju verket, du har fotbollen, det är det folk lever för. Folk går till jobbet, väntar på att skiftet ska ta slut och sen beger man sig till valla liksom. Alltså när vi växte upp, jag och mina kompisar liksom, vi hade ju bara Degerfors att kolla på liksom där på valla och så. De låg i Allsvenskan och det var ju där man tyckte var coolt liksom och man älskar att kolla på dem och man älskar att spela fotboll med kompisarna. Och... Men du känner inte av någon press? Nej, inte ju, nej, inte då när jag var så liten, utan då tyckte man bara det var kul att spela fotboll. Pressen kom sen när man väl kom upp i A-laget liksom, då kände man att nu börjar det bli press liksom. Och då börjar man lära sig och jag tror det är någonting man har, ska man säga. Det var bra att man fick en utbildning i Degerfors, för det är en väldigt hård mentalitet om man säger så, från lagkamrater som tycker att det ska vara på det här viset till supportrar som ställer krav för att du spelar i Degerfors liksom. Och det tycker jag att jag har haft med mig under hela min karriär liksom. Vad kan man säga, en Degerfors mentalitet liksom. Nu har vi kommit igång i slutet, eller på hösten här, så det är ju positivt. Men jag säger som alltid, alltså det viktigaste är att inte åka ner. Vad skulle hända då? Ja, det skulle nog ta ett tag. Det tror jag. Tyvärr. Men så vill vi inte tänka. Hur viktigt tror du att kommunen faktiskt har satsat på Stora Valla nu? Allt. Jag tror det gjorde allt. Det tror jag. Jag är inte så insatt vad folk har för generella åsikter i politiken i Degerfors, det vet jag inte. Men att Vänsterpartiet gick ut och sa att vi hjälper till med Degerfors så mycket vi kan. Och att vi kommer fixa det här och det här. Det tror jag gjorde att de vann valet. Det tror jag. Vad hade hänt om liksom kommunen inte hade satsat några pengar på det? Då hade vi fått spela någon annanstans, va? Ja, börjar bussarna flagga idag, ÖSK match? Nej. Jo. Usch. Bra där! Bra där! Säkra kontrakt är ju det som gäller nu. Slippa kvarplats. Så att det är viktigt att ta poäng av varje match, helst vinna. Sundsvall är hemma i helgen, så det är jätteviktiga matcher som återstår här för oss.
Vi vill inte hamna i en kvalsituation helst. Vi tycker att fotbollen har en oerhört viktig roll i Degerfors historiskt och idag, och att man kan se skillnad på det här, att vi gick in och lovade att vi skulle fixa de här kraven för att fortsatt elitspel är ju en sak alltså, men sen vad spelarna tycker eller vad man tycker i övrigt om politik, det hör liksom inte hit va. Ska vi ha någon möjlighet att spela på elitnivå, då krävs den här typen av arena. Även S erkänner ju nu i olika insändare att de har ju faktiskt varit för den här satsningen, men hittills eller tidigare har de haft en märklig hållning där man liksom kritiserar satsningen, men samtidigt är ju ett faktum att de har ju i allt väsentligt röstat för den här. Men de har liksom inte stått riktigt för den utåt, utan de har hittat små detaljer som de vill klaga på. De borgerliga har ju lagt betydligt mindre pengar, men nu kommer ju de in med en massa synpunkter att vi borde ha gjort ditten och datten ytterligare. Jag har jättelätt att prata med socialdemokrater liksom, och hade när jag satt i riksdagen. Här är det jättesvårt. Det är liksom ett ständigt lurpassande på att vi ska inte bjuda på någonting, för att då kan ju vänster få någon extra röst för det. Så istället så ägnar vi oss åt att kritisera. Men det är liksom politikens villkor. Och så fick man sådana spydiga kommentarer av oppositionen att om vi klarar det här liksom, då skulle jag åka runt som någon slags konsult i Sverige och lära andra superettanföreningar hur de skulle kunna göra det på ett bra sätt. Och nu ligger vi där, att vi har en viss överskjutande kostnad, men det ligger på någonstans där runt 27 miljoner. Det här visar liksom att det är lite framåtanda också, att det händer saker, inte bara sitta och förvalta, utan vi faktiskt verkställer saker. Och jag menar, nu är det extremt låga räntor. Varför ska vi inte investera nu när vi kan göra jättebilliga upplåning och fixa de här viktiga sakerna för framtiden? Och så kommer de här sådana här praktiska frågor. Kan du fixa liksom, när man cyklar hem från Stora Vallahallen så är det kolsvart efter cykelvägen. Kan inte du fixa, eller ni fixa, att vi får belysning där? Om jag bara sätter mig på höga hästar och säger, nej men jag har inte tid med det där, det får du prata om tjänsteman om, utan nu vill jag prata om klimatpolitiken i världen. Då får man ingen förtroende. Man måste liksom i kommunpolitiken också leverera och ta folks oro på allvar och försöka hjälpa till och göra någonting åt saker. Sen går inte jag handgripligt ut och sätter upp lamporna. Men kan man göra saker på ett bra sätt så ska man försöka vara lite lyhörd. Det är inte populism. Alltså populism, det är ju man bara liksom lyssnar och så gör man det. Utan jag säger att det är inget fel att jämföra populära förslag. Om man inte har självförtroende, vem vill rösta på en sån parti? Om man ber om ursäkt för sig själv. Och lite grann så kommer man ut på fotbollsplan och liksom känner sig underlägsen och gett upp. Då vill man inte. Man måste våga tro på sin program eller sin spelidé och jobba stenhårt efter den. Ja, det här är bara Degerfors. Det här är faktiskt inte årets valmaterial, utan nej. Det här är förra valets material. Men vi tycker att de funkar varje val liksom, i ja. Degerfors. Men sen har det också med fotbollsmatch att göra. Absolut. Ja. Men jag tror att de var till förra året och då hade man dem i hela Örebro län. Men eftersom färgerna stämmer så bra och för att det är fotboll idag så tyckte vi att vi kunde vara lite finurliga då. Ja, här vet vi vad var det blir. Det är rätt så lugnt. Jag har redan varit och röstat så att... Nej. Får ju säga som Patrik Werner. Vad han röstar på om du har frågat på Facebook eller... Nej. Va? Jag har inte sett det. Nej, men det är liksom att de som stödjer fotbollen här i Degerfors ser till så här Stora Valla är som det är. Ja, eller utvecklat för detta. Vi måste faktiskt ha ett lag i den här superettan. Vi får väl se. Det har satt lite knapert ut. Får vi prata med
alla, och sen vill de ibland diskutera fotboll, ibland med politik, och så får vi se vad det blir. Att man är tillgänglig i alla fall. Men då är det fokus på matchen som gäller. Och 3 poäng förhoppningsvis. Det gör det. Ja, det blir ju väldigt svårt alltså. Man måste ju åtminstone ha poäng. Men någon gång måste vi bryta. Vi har ju spelat bra mot Sundsvall massa gånger, men att det behövs en seger nu. Som i valet? Ja, absolut. Sista rycket. Men det här har känts bra i alla fall att stå och snacka med folk och dela ut. Så här, för många har ju, väldigt många har ju förtidsröstat, verkar det som. Så att, det är nog bra röstetagande. Byte i Degerfors. Vi ger applåder till skyttekungen nummer 10, Peter Samuelsson. Som idag har gjort 2 mål och är uppe i delad skytteledning. Han byter med nummer 14, Emil Hedsen, i 92 matchminuten. Sundsvall hemma 3-1, eller 4-1. Så det är grymt. Vi behövde ju en topprestation för att vinna sådana matcher, och det gör vi, så det är sjukt. Sjukt gött. Känns som att det har lossnat nu? Ja, känns som att det lossnade igen, både för min del och lagets del. Så sen 4-0 sist mot Ängelholm i andra halvlek där, och idag gör vi 3-1 i andra halvlek mot Sundsvall. Så vi är i form, om man säger så, genom hela laget, så det är viktigt. Känns som att du har täppt till så här truten på kritikerna nu, eller? Ja, jag... Kanske lite. Det är många som har skrekat att jag ska hem till Örebro igen, fast jag inte ens har bott där någonsin. Så. Men nu har det varit tyst ett tag, och det har gått bra för min egen del också, så det är kul. Jag visar bara kärlek för klubben och de som stöttar mig, och försöker göra ett jävla jobb för föreningen. Så det. Både på utanför och på plan, så det är kul. Det är kul att det lossnar rejält. Och nu är man i toppen i skytteligan och försöker bibehålla formen, så kanske man kan lyckas vinna. Här var det 2-3 en gång där, så det är kul. Hur ska du göra imorgon då? Med valet? Ja, jag vet inte vad jag ska rösta. Ändå jag vet att jag ska rösta säkert i Vänsterpartiet, Degerfors, för jag tycker de har gjort ett fantastiskt jobb för fotbollen här, och verkligen hållit vad de har lovat här när det gäller all stöd till fotbollen och jobb de har gjort runt plan och konstgräs och allting som har varit. Så. Sen så vet jag inte riktigt. Jag har kört Moderaterna förut, och vi får se om det kanske blir dem igen. Så... Spännande. Jag är inte så jävla dåligt insatt i det där. Så. Ja, det är mix med Vänsterpartiet och Moderaterna. Ja, det är lite spännande. Moderaterna styr Sverige där. Nej, men jag tycker det har funkat bra det som har varit. Jag har inga klagomål mot partierna de sista 8 åren, eller 4 åren de har styrt. Nej, noll insatt. Men det har varit bra. Jag har fått min lön och allting sådär. Nej, så det... Om du frågar Werner när jag pratar politik, så kan jag ingenting. Så det kan jag inte heller. Du har ju faktiskt outat vad du ska rösta på i valet. Ja, lokalt. Det är solklart. Varför gjorde du det?
Nej, men det är ju, de har ju hela tiden varit positiva till fotbollen. Som jag har sagt, under alla intervjuer så är inte jag politiskt jätteintresserad. Så, men de har ju gjort möjligt att vi överhuvudtaget får spela här med den investeringen. Några av de andra partierna har ju varit emot det. Så det är man ju tacksam för, och de ser ju vikten av Degerfors IF i Degerfors. Det hade inte varit lika roligt att spela Örebro matcherna, så här känns det. Så mitt var det enkelt där. Nej, det har inte varit några diskussioner alls om politik i stort sett. Det som är väl de som bor i Degerfors, de har väl tänkt så rösta vi i alla fall, tror jag. Med tanke på vad de gick till val med förra gången och vad de har hållit. Så jag tror att för Degerfors IF så är det nog bäst om Vänsterpartiet vinner i kommunen. Men det gör de. Ja, jag hoppas ju de gör ett lika bra val som senast. Det har varit bra för oss med konstgräsplanen och arenan också. Så. Vad sa du? Vad sa du? Vad då fanns? Nej, inte lokalt. Det blir väldigt för mig halv. Tolv. Jag måste fråga vad det här är. En hemlig betting. Det är en lokal tradition som vi har kört så länge jag har varit med i Vänsterpartiet. Det är alltså att vi satsar 10 kronor och gissar valresultatet för kommunalvalet här i Degerfors. Och just nu är det Marcus här som leder, kan man säga. För han har tippat på 59%. Det är klart, Marcus. Ja, han måste ju vara optimist. Ja. Jag var tvungen att lägga det över mig. Tack. Alltså, S gick ut ganska tidigt efter valet i en insändare eller debattartikel och sa att gratulera oss till och det största parti, eller att vi är den rödaste kommunen i Sverige. Och sen sa man i princip att man tycker att det blir fel om vi skulle samarbeta, för att det måste finnas någon typ av opposition. Och det kan jag ju hålla med om. Så att det handlar väl mycket om, vill övriga partier ha en S-styrd kommun eller vill ha en V-styrd kommun? Så det är lite grann upp till de borgerliga nu att välja sida här, och det är svårt att spekulera. Då kan jag ha olika uppfattningar, det vet jag inte. Men att vi kommer ju gå fram med ett eget budgetförslag, och sen får vi se om vi får majoritet för den eller inte. Om vi inte har lyckats med någon typ av förhandlingar innan, men så långt har vi inte kommit än. Vi avvaktar kallt. Ja, men den skulle jag få, det sa du. Vi har sedan länge varit kända för att vara ett bra höstlag av någon märklig anledning. Att vi har bättre på hösten på våren, och så har det verkligen varit i år. Så att känslan, det känns på att man känner alltid en viss oro i magen när man vet att det här är helt klart. För jag vet vad mycket det här betyder och vilken katastrof det skulle vara för klubben och för kommunen och deras invånare om vi skulle falla ner i tabellen. Så att det betyder jättemycket. Alltså på andra ställen man är och när de har ramlat ur, så går folk lite småläsna här. Det blir en kollektiv depression här om vi ramlar ner i ettan. Så att det berör väldigt många människor. Så att det är extremt viktigt alltså att vi kan få vara kvar i Superettan. Yeah!
Hur känns det nu då? Ja, alltså jag kan inte påstå att jag är helt avslappnad fortfarande. Jag vet inte, nu är det nog minst 10 stycken som har sagt att nu är det klart, Susanne. Men det är en match kvar. Men jag känner mig lite tryggare än vad jag gjorde innan den här matchen, så ska vi väl säga. Men poängmässigt är vi väl säkra nu? Jag vet inte. Onödigt spännande säsong, så kan jag säga. Varför är det så viktigt att det här laget klarar sig kvar? Ja, alltså... De betyder så vansinnigt mycket här i Degerfors. Vi har järnverket och vi har fotbollen som folk verkligen är stolta över. Så att det känns inte möjligt att vi inte skulle ha ett fotbollslag i eliten. Det skulle jag inte. Det räcker så. Är du glad? Måste jag säga. Jag är jätteglad. Jag har varit både upp och ner. Och det var i som oss. Ja, det var det, tycker jag. Känns det att det är över då? Ja, att det klaras på. Jag var helt övertygad att det skulle göra det. Men det är alltid trädet att ligga så här som vi gjort. Vad händer nu då? Är inte några matcher? Ja, det är laddat. Och väntar på bättre tider. Ja, det går inte. Det kan inte vara här. Jag tycker det värsta är när Adde visar upp sig treben och sen får vi bli utvisad efter det. Jag håller på alltid att tänka så här. För de säger på tv och sånt att de säger när en fotbollsspelare har misslyckats eller lyckats sådär. Typ, så tog de upp, det var någon gång de tog upp typ Martin Mutumba, spelaren som var, så han var världens talang, men han blev aldrig något. Mm. Eller... Och så tog de upp massa namn. Jag bara, fan, Martin Mutumba har varit SM-guld med AIK, du vet. Ja, alla sådana här bitar. Vad är det som definierar att man har lyckats med sin fotboll? Sådär. Och jag tycker liksom att... fan, vi har gått upp i Superettan med Degerfors. Vi har... Den här gången vi klarade oss kvar i Trelleborg där borta. Det var ju liksom en av de största minnena man har haft. Liksom. Sådär. Så jag tycker egentligen att man har lyckats med sin fotboll. Så tycker jag egentligen. Men om man får gå upp i Allsvenskan med det först nästa år, så tror jag att... Då kan jag verkligen säga att man har lyckats med sin fotboll.